Hej Thomas! Nej men hallå där! Välkomna, stig in! Tack! I värmen! Tack så mycket, tack ja. För att vi fick komma! Ja, du jag tänkte... Vad ska vi göra? Ja, vi ska prata om din nya bok. Ja. Har den kommit? Har du ett exemplar? Kan du berätta? Jag har två exemplar, kom får du se. Ja, schysst. Mm. Här ska du få se, vi går in här. Här. Omgiven av energitjuvar, den helt nya, fräscha. Och det är inte en damm heller. Det är en riktig bok. Jag har fått den här för bara några timmar sedan faktiskt. Aha. Så att det är... man kan säga att det är min bild där. Men hur känns det? En del, hur vet jag? Du har skrivit den här boken. Ja, det är min bild. Oj. Jag loggar allting. Jag jobbar med den här nu. Från idé till färdig produkt. 1200 timmar. Vad kul. Grattis. Ja, tack. Vad handlar boken om? Ja, den här handlar ju om... Ja, som det står här. Det handlar om energitjuvar. Det handlar om bromsklossar. Det handlar om de här tillfällena när du vet man sitter med någonting, man kanske är på jobbet. Så ställer sig någon person i dörröppningen. Och direkt man ser personen i fråga så känner man bara, åh. Och bara, helt kraftlös. Jag måste ha kaffe. Ja. Det är lite de situationerna, vad beror det på? Har det med mig att göra? Har det med honom att göra? Ja. Har det med henne att göra? Vilken typ av situationer, vilka typer av individer skär sig med egentligen som värst? Och när är det man behöver faktiskt hitta på någonting annat också? Ja. För att inte tappa energi. Det är det går ut på. Okej. Mm. Men när jag tänker på en sak att dina böcker måste ju kräva enormt mycket research och förarbete. Alltså, du måste läsa väldigt mycket jag läser jättemycket. Skriva, så att säga. Ja, det här är ungefär hälften av mitt referensbibliotek finns i det här rummet. Jag läser en facklitterär bok i veckan plus en. Skönlitterär bok i veckan. Ah, okay. Så två böcker i veckan för att liksom hålla det igång. Plus att jag älskar att läsa. Och gärna fysisk bok. Vi sitter och just det, känna det. Jag vill ha den i handen. Och liksom, det här är den senaste jag har läst nu. Det är en vad sitter dansk. Du läser någonstans? Då sitter jag här borta. Så läser jag 45 minuter innan jag börjar jobba. Det är ett perfekt sätt att starta dagen när man är författare. Det sätter liksom, man hamnar i någon slags rätt mode på något vis. Det är svårt att förklara det där. Ja. Men omgiven av idioter blev ju en enorm succé. Alltså du blev först inte publicerad och sen pangsuccé. Alltså, hur var det? Jag fick ju själv publicera, finansiera den själv och det var ju ingen som ville ha den. Folk sa att folk kommer bli arga, vilket ju till slut blev rätt också. Några blev jätteupprörda. Jag hade designat den själv, det var ett fult omslag. Vilken korkad titel förut. Vad sysslar du med? Körde runt med den där med, i lådor i bilen med de där böckerna. Pressa ut på mina klienter. Alltså, ni kan väl ta fem böcker? Två, ta en bok. Ta en bok och de tittar. Så, vad är detta för någonting? Och det var så det började. Ja. Sen tog det något år. Sen så gick det jättebra. Och nu men varför har det gått jättebra tror du? Varför är folk så intresserade av just den boken och den typen av tema? Ja, egentligen tror jag inte att det är så konstigt. För att dels så titeln var ju vald med omsorg förstås. Det är ju en ren... marketinggrej och döpa den till det. För att uttrycket omgivna av idioter, det känner ju alla igen. Alla har suttit i ett läge där man tänker att det här finns ju inte en vettig människa, det är bara jag som fattar. Så det är väl igenkänningen i det. Men sen ämnet som sådant, det här med beteenden, det här med alltså hur vi funkar, hur vi inte funkar, varför det skär sig så fruktansvärt med vissa. I grund och botten en trevlig kille, men han är ju bra konstig va? Vad är för fel på honom? Och det där tror jag folk fascineras av. Man får skratta åt sig själv lite grann. Man får läsa om sig själv, ska jag säga, skratta åt andra. Det är väl egentligen det man gör. Du, jag är lite nyfiken. Sitter du och skriver där också? Eller? Du sa att du läser där. Här sitter jag och läser. Nej. Skriver jag där borta. Jag kan visa. Det här är ju min... Hela den här miljön är ju min... Det här är ju liksom mitt inspirationsrum, om man så säger. Varför är du så intresserad av beteenden, tror du? Alltså, hur började det? Ska jag berätta det verkligen? Det finns en historia. Okay. Den är inte vacker. Det kräver lite kaffe. Ska vi vill ha lite kaffe? Gärna. Men vi tar lite. Vi tar lite kaffe. Så det här började när jag fick mitt första chefsjobb vid 24 års ålder. Okay. Och jag tänkte så att det här blir ju skithäftigt. Det här blir ju toppen. Jag kommer ju att frälsa alla med mitt otroliga ledarskap. Och det gjorde jag ju inte såklart, utan det blev ju katastrofalt istället va. Jag trodde att nu är jag här, nu ska allting hända, nu kommer det bli toppen. Och nu ska vi se här. Då tar vi lite kaffe då såklart. Ja just det, specialmugge. Nej men sen så, jag gjorde bort mig fullständigt.
Till slut så insåg jag att det här funkar inte, så jag var tvungen att be om att bli av med jobbet. Jag sa, snälla, ta bort mig ur ekvationen. Jag vet faktiskt inte vad jag håller på med. Ja. Då var jag inkallad till HR-avdelningen, det var en bank det här. Och då sa de, skulle du vilja göra ett personlighetstest? Vad säger du? Ska vi ta och lära lite om dig själv kanske? De hade väl hört ett och annat kanske, jag vet inte. Och ja, absolut, så ja, det vill jag göra. Så fick jag ett disktest i handen. Ja. Och det, jag skulle säga, då var känslan att den var 100% korrekt. Och jag har varit helt skräckslag. Och gode gud, är det här jag? Och är det här folk ser när de träffar mig? Ja, sa hon. Vill du prata? Ja, sa jag. Det var först då jag insåg att wow, här finns det någonting att lära sig. Ja. Och jag kan inte tomta omkring i livet och bara tro att allt jag gör är rätt. Ja, här inne gör jag videos. Och... här håller jag på att läsa in min nya bok faktiskt. Ja, du läser in den själv alltså? Ja, jag har faktiskt aldrig gjort det tidigare. Jag har satt där fortfarande på sig. Nej, men här läser jag in Omgiven av energitjuven. Jag fick frågan från förlaget om jag ville läsa in den själv. Och jag sa det att ja, det kan jag göra. Och sen var det lite skräckslång för det jag aldrig gjort förut. Det går ganska bra, men det tar ju tid. Det är ju svårare än man tror. Man ska hålla ett tempo, man ska tala med en ganska jämn röst och man ska inte framförallt smacka om man fått andas och fått låta och allting. Så det är allt möjligt. Så vi sitter med det här, vi är någonstans mitt i när vi ses nu här. Det är rätt så kul faktiskt, måste jag säga. Ja, så att det sker här inne. Ja. Vad har du med för rum att visa då? Vad har jag med för rum att visa? Ja, vi kan ju titta på mitt... Jag har ju ett arbetsrum också. Ja, här är väl en 40-språk, jag tror jag saknar. Ja, här är ju den där, den såg vi där inne nyss. Ja. Det är ju den senaste. Här är ju någon spansk bok. Det där är Grekland. Det här tror jag är koreansk. Ja. Omgivningen av idioter, det står där uppe. Då skriver ut det på svenska, lustigt nog. Det är lite festligt. Jag vet. Men du, omgiven av energitjuvar, vad hoppas du att folk ska få ut av den? Jag hoppas att människor kan känna igen sig i, jag ser vardagssituationer. Om du träffar en perfektionist. Mm. Eller om du träffar någon som är passivt aggressiv. Och du sitter där och tänker, eller någon sån här drama queen. Eller någon med lite offermentalitet. Och du tänker att, åh, vad jobbigt det här blir nu då. Hur ska jag hantera den här människan? Det jag hoppas att de får ut av det är dels ett sätt att känna igen olika beteendemönster. De där som kanske är lite extrema, som drar lite grann åt... Ja, det är inte så folk vanligtvis uppträder. Mm. Men även då, vad ska man göra åt det? Mm. Vad ska man göra åt det? För det står ju här, hantera de som får att vilja skrika rätt ut. Det är bra om du inte gör det. Det är bra om du är professionell och vuxen och säger det. Intressant, hur tänkte du där? Du vet, om du träffar någon perfektionist som vill gå på verkligen gräva och rota till 15 decimaler ner. Hur gör du för att få dem att stanna vid 3? Det är det den går ut på. Men även ett annat perspektiv finns med i boken också. Och det är det... När du hittar energitjuven i spegeln, vad gör du då? För ibland är det du själv som ställer till det för dig. Mm. Du prokrastinerar, du skjuter upp saker som du inte borde skjuta upp. Du kanske slösar bort tid på fel grejer. Du kanske är konflikträdd. Det finns ett antal saker som du vet du borde hantera, men du gör inte för att det är så himla jobbigt. Mm. Det är så jädrans jobbigt att titta på sig själv. Va? Men du har ändå... Alltså, det låter ju som att du ändå har blivit lite förändrad ifrån alltså, den historia som du just berättade. Alltså, där du plötsligt... Förstod att, oj då, är det där jag? Alltså hur har hela det här skrivandet, hela allt det här som du har gjort, hur har det förändrat dig? Tror jag? Ja, det är en bra fråga. Hur har skrivandet förändrat mig? Det är lite kluvet vad svaret egentligen är, eftersom jag har skrivit i över 30 år. Men sen utgiven har jag inte varit jättemånga år. Men att få jobba med ord, att få jobba med att sätta ett manus, om det så är skönlitterärt eller en fackbok. Alltså allting är, även om en fackbok måste utgå från och förhålla sig till verkligheten. Om man tar en teori, man beskriver, som i det här fallet, passiv aggressivitet, det är ju ett begrepp. Det finns ju liksom en kunskap kring det. Men det måste ändå kläs. Det måste liksom kläs på. Man måste bygga en berättelse kring det. Man måste bygga någonting som är aptitligt för läsaren. Och det är ju en slags skapande där. Mm. Här är det ju en balansgång. Hur långt ut från grundämnet kan jag gå innan jag börjar bara berätta historier? Mitt dilemma är att jag är bra på att berätta historier. Vilket jag ibland får liksom... Det är därför man har en redaktör. Då säger man, ja, intressant anekdot. Vi tar ner den lite för att nu ska vi hålla oss till ämnet. Ja, ja. Men liksom... Jag frågar hur det har förändrat mig. Jag mår mycket bättre när jag får skriva än när jag inte får skriva.
För många år sedan vantrivdes jag på ett arbete, började skriva, upptäckte att jag skötte jobbet bättre. Så det verkar vara så att jag är en av dem som jag behöver skriva och skapa på det viset för att trivas överhuvudtaget med livet och med tillvaron på något sätt. Om jag inte gör det så det skaver, det känns konstigt. Jag behöver alltid hålla på med någonting även om jag inte alltid, ungefär hälften av det jag skriver blir publicerat. Jag skriver alltid på någonting. Därför att det är ungefär som någon går på gymmet eller någon går i skogen. Eller någon umgås, går på krog och träffar kompisar. Jag skriver. Mm. Det är ju skittråkigt, jag hörde ju vad jag sa nu. Men det ligger mycket i det faktiskt. Vad tänker du framöver nu då? Vad kan vi förvänta oss framöver efter den här boken? Tyvärr så saknas inte idéer. Jag har en lista på, jag skulle tro, 30 titlar jag skulle kunna skriva. Kommer alla bli av? Det kan man fråga sig. Hur länge lever man egentligen? Ja. Kommer jag, eftersom ja, de här fyra färgerna är ju inte vad den här boken handlar om. Utan de finns där som en fundament lite i bakgrunden. Man kan spegla sig i dem om man vill, men det är inte det boken handlar om. Så det är klart att till slut så kan man ju inte använda mer av det där materialet. Det fattar jag också. Men det finns mycket kunskap kring mänskligt beteende att föra vidare, att göra, att systematisera och göra lättillgängligt för den som är nyfiken. Så jag tror inte det finns någon bortre gräns. Jag vet vad nästa bok ska vara, men jag kan inte säga till dig. Hemligt. Nej, hemligt. Bra. Men det då, blir kontraktsbrott på det. Så då det tycker jag att vi tackar för oss. Det var jättekul att vi fick komma hit. Tack för att ni kom. Det är jätteskoj att ha det här. Ja. Ja. Och stort, vad ska man säga? Jag hoppas verkligen att det går lika bra i framtiden som det har gjort hittills. Tack, det var snällt. Tack så mycket.